Du är bilen. Jag kan stå på mig. Då följer du han med hatten där. Du ska hålla till, eller? Där är honom då. Har du banan? Nope. Beder lite eller? Stå still. Stå Oj. Still. Jag ska bara bära upp han då. Ja. Jag hoppar upp till de andra. Jag kan få kniven. Det gillar uppkäft, jag har hört. Du förstår inte riktigt faktiskt. Inte. Nej, jag vet inte riktigt vad du menar nu. Du är helt hundra? Nej. Du gillar att sälja piller och sånt, alltså, hör jag. Det var en egonsgrej jag försökte med. Okej. Mm. Sen hade du tydligen skrikit på mina grabbar när du hade kört förbi dem, någonting. Det har jag ingen minne av, men det kan stämma kanske, ja. Söker. Ja, jo, men det stämmer nog kanske. Mm. Jag tycker också det, va? Jag tycker vi ska göra det. Jag såg att ni gick runt i fina kavajer och sånt också. Ja. Mm. Vad ska vi göra det, tycker du? Ja, vi bär ju inte dem längre. Så vad bär ni för kläder nu? Ja, jag bär ju bara det på shorts, ser du väl? Mhm. Vad annars då? Hur vet jag om du inte någon gång sätter på dig en jättefin kostym och sånt här? Hur kan jag lita på en råtta som dig? Är det råtta? Nu vet jag inte riktigt. Mhm. Jag vet inte riktigt. Och sen slår du en av mina grabbar också. Han jagar mig, vad skulle jag göra? Han kan bara vilja prata. Vem vet? Det vill han ju bevisligen inte. Fast vad vet du? Du börjar med att slå honom ju. Ja. Inte för att vara sån, men han var lite klen för att säga. Mhm. Ska vi ta reda på hur klen du är då? Nej, okej, det var dumt sagt av mig det. Jag ber om ursäkt. Mm. Passa dina ord. Riktigt nu. Ja. Men välj dina ord nu. Ursäkta mig. Ja. Så, när kom du till stan? Jag har inte sett dig innan. Nej, det är typ en vecka. Vad är dina planer här i stan då? Nej, inte mycket. Vad jobbar du med? Jag är sjukvårdare. Fram tills nu då, säkert. Då jag blir av med det, garanterat. Ja. Jacko. Jag tycker vi ska göra åt allt detta. Det har blivit en jävla soppa, tycker jag. Ja, jag förstår inte riktigt. Jag ville bara vara snäll och sälja lite piller. Och du tror inte att någon redan håller den avdelningen?
Vad vet jag, är bara en sjukvårdare va? Det är ju mycket möjligt. Men det är inte så att man tar reda på innan. Nej, jag kände inte det, att det behövdes. Så att du har en massa tatueringar. Ja, ja. Är det något speciellt du vill berätta? Nej, det är, jag gillar bara tatueringar. Men min brorsa undrar nog vart jag är, som jag får gå här snart, så det var trevligt. Din brorsa? Kan vi stryka ett streck? Ja. Ja. Vad heter din bror? Ja. Ljuger du för mig? Så jag vet vad som händer. Ja, ja, jag ljuger absolut inte. Kasper. Kasper, okej. Okay. Ja. Vad jobbar Kasper med då? Ja, han håller där på med något, jag vet inte. Jag vet inte om han sålde, höll på med gruvorna sist jag pratade med honom. Så han jobbar nära gruvan, okej. Okay. Sist jag pratade med honom. Problemet är vi har nu att du har faktiskt slått en av mina grabbar. Och han knivhugger mig. Med dem. Var du? Han knivhugger mig. Fast... Var är ditt knivsår då? Är på magen. Nej, säger ingenting. Ja, det, jo. Nej, riktigt ja. Men det kan vi lösa. Vad vill du ha det? Där är nog lite blod. Ja. Men du behöver inte ha kniven framme där, känner jag. Vänta. Du är rätt nära skrevet här nu. Kanske är det dags att göra det lite mer omanlig. Nej. Så. Säker. Ja. Du har väldigt testat temperamentet på nästan alla mina grabbar. Ja, det är lite mitt problem faktiskt. Vi är fler. Vi vet exakt allt. Vi kommer att veta allt också. Ja. Men problemet är att vi kan inte låta dig gå härifrån. Utan liksom lite payback. Så min kompis har med baseballträt. Han är jävel på att slå lyra, vet du. Ja, det tror jag säkert. Så vi tänkte spela lite baseball med ditt huvud. Nej, det är onödigt. Jag har ju förstått vad ni menar, va? Jag kommer inte göra något igen. Det är ju mycket möjligt, men vi måste lära en läxa, tyvärr. Ja, men, det är så det ligger till. Det har jag gjort, tycker jag. Du tycker det, men jag skiter i vad du tycker. Det är vad vi tycker. Det är payback, bitch. Payback. Ja men lite så. Vad säger du? Är du sugen på att spela lite baseball idag? Sprätta skallen. Får du överstökat då? Vi gör så att vi... Du kan gå in mot hyllan där, vända om. Släpper du ut på hans kaps. För att vi kan inte ta av dem om något skulle hända. Ja, men ni kan ta av dem, för jag är snäll. Håll fortfarande upp händerna. Nej. När han släpper så vill jag att du tar upp händerna i luften. Ja, du är med där, ja. Jag kommer ta av dig nu. Ja, får du inte loss dem eller? Nej, han satt jävligt hårt idag, gjorde han faktiskt. Sådär, lite hårdare material än vanligt. Ja.
Ja. Ta och håll upp händerna. Ja. Spräta skalle djupi. Varsågod. Tja. Spräta skallen på den dumma jävel. Ja. Bara slå ihjäl honom, men slå lite på knäskålen där. Jag slår honom. Hopp det. Slå lite på knäskålen. Knäskålen av slagen. Nu kör vi. Tvätta av ditt baseballträ där borta med slangen. Det är väl rätt så blodigt nu, så tvätta av det. Yes. Av med masken. Av med maskerna. Av med masken. Ner med baseballträt. Det är bra. Och så av med masken, Tutte. Perfekt. Så. Har väl alla lärt sig en läxa, tills vidare? Ja, det lär inte ske igen, förhoppningsvis. Nej, jag tror inte heller det. Var är han kvar inne, eller? Han är rätt så knockad. Han ligger och sover, kan man lära sig. Vi spelar baseball med honom. Okej. Så, vi kör in här till stan här borta och byter om, grabbar. Ja, vad fan tog Jack vägen då? Han blev ju sjukvård. Okej. Ja, han försökte köra till sjukan.